Hej och välkomna till dagens investerarpresentation med Fluicell, där vd Carolina Truckula kommer presentera bolaget. Efter presentationen kommer det hållas en Q&A, så häng kvar. Och med det sagt så lämnar jag över ordet till dig, Carolina. Tack. Varmt välkomna och tack för att ni tar er tid att lyssna på den här presentationen. Så i början av oktober så annonserade Fluicell ett strategiskt beslut att sluta med instrumentförsäljning och enbart fokusera på utveckling av vävnadsbaserade terapier. Och vi har arbetat med vävnadsbaserade terapier, även kallat för regenerativ medicin, sedan 2021. Och det är ett område där vi ser att Fluicell har stor potential att växa och bidra med nytta till patienter med svår sjukdom. Och vi har nu nått ett stadie i vår utveckling där vi ser att vi har möjlighet att realisera potentialen i den här tekniken. Och idag vill jag då ta möjligheten att beskriva vår metod för utveckling av nya vävnadsbaserade terapier med fokus på vårt program inom diabetes. Och diabetes är en sjukdom som har varit känd i tusentals år. Och här i Sverige så kallas den förr i tiden för sockersjuka. Och den allvarligaste formen som vi idag kallar för typ 1-diabetes, om man fick den diagnosen för lite mer än 100 år sedan, så var det en ren dödsdom. Och det är en sjukdom som ofta gör sin debut i barndomen. Och om man då inte får någon behandling så dör man inom några månader till år. Och den enda möjligheten man hade då förr i tiden att kunna bromsa det här förloppet, det var att sätta barnet på en extrem svältdiet. Och då hade man kanske möjligheten att förlänga livstiden med något år. Men så 1921 så gjorde Fredrik Banting en fantastisk upptäckt när han förstod att insulin kan användas för att behandla diabetes. Och vad ni ser här på de här bilderna, det är på Teddy Ryder som var ett av de första barnen som behandlades med insulin av Dr. Banting. Och den första bilden där visar en sjukligt smal Teddy samma dag som han fick sin första dos av insulin. Och den andra bilden är tagen sedan 1 år senare. Och Teddy han levde slutligen och blev 76 år gammal med hjälp av insulininjektioner. Så upptäckten av insulinet det fick en enorm effekt för de här patienterna. Och sjukdomen gick från att vara en dödlig sjukdom till en kronisk sjukdom. Men insulininjektioner är inte en lösning på problemet. Och om man själv har diabetes eller om man har en nära anhörig som har diabetes så förstår man att det fortfarande är en mycket allvarlig sjukdom och där vi är i behov av nya effektivare terapier. Men för att kunna förstå varför det inte enbart räcker med insulininjektioner så tänkte jag börja med att förklara vad insulin är för något och hur det fungerar. Så vår kropp använder socker som bränsle och efter vi har ätit så frisätts socker ifrån maten och hamnar i blodet. Och därefter ska celler i kroppen ta upp det här sockret och kunna använda det som energi. Och insulin är då ett hormon som bildas i bukspottkörteln och det produceras i små bollar av celler som kallas för öjar. Och när vi då får högt blodsocker efter vi har ätit så släpper de här bollarna ut insulin i blodet. Och insulinet ska då signalera till cellerna i kroppen att nu finns det socker tillgängligt och det är dags att ta upp det här sockret. Så insulinet ser helt enkelt till så att vi kan tillgodogöra oss energin i maten. Men insulinet är bara en del av en komplicerad mekanism. Om vi istället har ätit alldeles för lite och har för lite socker i blodet, då måste kroppen istället börja använda sig av lagrad energi. Och då frisätts ett annat hormon från de här öarna och det hormonet heter glukagon. Och vad glukagon gör är att det säger till levern att nu är det dags att börja omvandla våra reserver till socker. Så att cellerna fortfarande kan få tag på socker då som energi. Och tillsammans så håller de här hormonerna då blodsockret inom normala nivåer och gör att vi kan utnyttja energin i maten vi äter på ett bra sätt. Och typ 1-diabetes det är en autoimmun sjukdom. Och vad som händer det är att immunförsvaret börjar attackera de här öarna i bukspottkörteln. Och resultatet blir då att de kan inte längre producera något insulin.
Och den här frisättningen av glukagon, den fungerar inte längre som den ska heller. Så att då fortsätta kunna tillgodogöra sig energin i maten vi äter, så behöver vi börja ta insulin för att ens kunna överleva. Men eftersom insulinet då bara är en del av en komplicerad mekanism i att reglera blodsockret, så är det väldigt svårt att med enbart insulininjektioner lyckas hålla blodsockret på en normal nivå. Och det innebär att man ständigt måste monitorera vad man äter, hur man tränar, hur mycket insulin man tar och när man tar sitt insulin i förhållande till måltider, för att se till då att blodsockret hela tiden håller sig på en säker nivå. Men det är dock väldigt svårt att lyckas med i praktiken. Och det innebär att diabetespatienter, de får perioder när blodsockret kan spika upp i riktigt farliga nivåer. Eller det kan också droppa ner i farliga nivåer. Och det här sliter extremt mycket på kroppen. Och diabetespatienter riskerar att få andra komplikationer som följd av sin sjukdom. Som till exempel en försämrad syn, man kan få njursvikt, man kan få fot- och bensår. Man kan få allvarlig hjärtsjukdom och man kan få nervskador som kan resultera i att man får nedsatt känsel eller kronisk smärta. Men de allra allvarligaste komplikationerna, de uppstår om man får extremt högt eller extremt lågt blodsocker. Och det leder då till koma och är livshotande om man inte då omgående får medicinsk hjälp. Och sammantaget så leder det här till att en diabetespatient lever ungefär 10 år kortare om man jämför med en frisk individ. Och det här är då de direkt fysiologiska komplikationerna, men det är också viktigt att förstå den mentala belastningen det innebär att ha typ 1-diabetes eller att vara närstående till någon som har typ 1-diabetes. Att ständigt timme ut och timme in ha fullständig kontroll på sitt blodsocker bara för att kunna överleva. Men det finns en potentiell lösning på problemet för att vi slutligen förhoppningsvis ska kunna bryta det här behovet av insulininjektioner. Och ett viktigt första steg i rätt riktning, det togs år 2000. För då lyckades James Shapiro ta fram ett tillvägagångssätt för att transplantera öar från donatorer till en diabetespatient. Och sedan dess har man då gjort ett flertal lyckade transplantationer som då har inneburit att de här patienterna, de har fått nya öar och då har de inte behövt ta insulin på flera år. Problemet är att det finns alldeles för få donatorer. Så idag kan man behandla ungefär 100 patienter per år. Och det ska då jämföras med att det är ungefär 9 miljoner som lider av typ 1-diabetes idag. Och den här transplantationen, den kräver också att patienten tar immunosuppressiva läkemedel för att hindra då att immunförsvaret börjar attackera även de här nya öarna. Och det i sig är också en väldigt tuff behandling. Men Fluicells lösning på det här problemet är att producera artificiella öar i en stor skala och att producera dem på ett sätt som gör att de är skyddade ifrån immunförsvaret. Så att man inte behöver ta de här immunosuppressiva läkemedlen. Och vad vi gör då, det är att vi utvecklar artificiella öar med hjälp av vår plattformsteknologi inom bioprintning. Och jag kommer beskriva den tekniken i mer detalj senare. Men mer specifikt så tillverkar vi biokompositer som man då ska kunna implantera i patient. Och de här biokompositerna, de innehåller artificiella öar som vi har bioprintat. Och sedan täcker vi de här öarna med en hydrogen för att skydda öarna ifrån immunförsvaret. Och de här öarna, de är producerade av flera olika celltyper för att de ska kunna producera och släppa fritt både insulin och glukagon. Och med hjälp av vår teknologi så kan vi kontrollera den exakta sammansättning av celler i de här öarna. Vi kan kontrollera öarnas storlek och form. Vi kan kontrollera hur tätt de sitter här i implantatet. Och vi kan också kontrollera miljön runt omkring öarna. Och alla de här parametrarna kan ha stor effekt för hur mycket insulin och glukagon som implantatet kan producera i slutändan.
och hur länge öarna kan överleva i kroppen. Och idag har vi något som kallas för in vitro proof of concept. Och där har vi då bevisat att våra bioprintade öar, de producerar och frisätter både insulin och glukagon. Och det är vad ni ser här i datan här nere. Och det är data som visar att vi då har frisättning av både insulin och glukagon från de här biokompositerna. Så Fluicells artificiella öar är då designade att kunna kontrollera både högt och lågt blodsocker i och med att de kan producera både insulin och glukagon. Och genom att vi enkapsulerar dem i en hydrogel så ska de samtidigt då också vara skyddade ifrån attacker ifrån immunförsvaret. Och vi kan producera de här öarna utan behov av donatorer, och det gör att vi kan producera dem i en stor skala. Och vad som skiljer oss ifrån konkurrenter som också försöker producera artificiella öar, det är att vår teknik just gör det möjligt att kontrollera den exakta sammansättningen av celler i de här öarna. Vi kan kontrollera storleken och formen, och det kommer i slutändan ha en stor effekt på hur väl det här implantatet kommer kunna fungera. Om vi då lyckas med den här målsättningen så har typ 1-diabetes gått från att vara en dödlig sjukdom till att vara en kronisk sjukdom och slutligen till en sjukdom där man fortfarande kan ha en bra livskvalitet. Och typ 1-diabetes, det är då vårt huvudprojekt. Men vår teknologi är inte låst till ett visst terapiområde, utan vi kan leverera många typer av vävnadsprodukter inom regenerativ medicin. Och med regenerativ medicin så menar vi möjligheten att behandla sjukdom som orsakas av en vävnadsskada. Och det är något som hittills har varit väldigt svårt att uppnå inom medicin. Och inom läkemedelsutveckling så har man gjort betydande framsteg genom åren. Man har gått ifrån att använda små organiska molekyler, så kallade småmolekyler, till att använda biologiska molekyler, eller biologics. Och vi är nu i nästa stora förändringsfas där vi istället för att använda oss av mediciner för att försöka behandla sjukdom, så har vi lärt oss att använda kroppens egna byggstenar för att reparera skador. Och vad jag menar med det är att vi har lärt oss att använda celler för att behandla sjukdom och ersätta skadad vävnad. Och möjligheten att just då kunna ersätta skadad vävnad kan få en stor betydelse för en rad olika sjukdomar. Och vi har ju då tidigare pratat om typ 1-diabetes, där det är då de här öarna i bukspottkörteln som har förstört och som man måste försöka ersätta. Men det finns lika viktiga exempel i princip för varje organ som vi har i kroppen. Och ett tydligt exempel som jag tror många kan relatera till är att om du har drabbats av en hjärtinfarkt så finns det en risk att delar av hjärtvävnaden har skadats eller har dött, och som då gör att hjärtat fungerar sämre. Och det skulle vara en enorm potential om vi har möjligheten att laga eller återställa den vävnaden för att återställa hjärtats funktion. Och olika typer av vävnader i kroppen, de har väldigt olika sammansättning. Och på vänstersidan här så kan ni se ett antal olika exempel. Och om någon av de här då vävnaden har blivit skadad, för att kunna då återskapa samma funktion, så behöver man en teknik som kan kopiera strukturen ända ner på cellnivå. Och om vi då återigen tar diabetes som exempel, där vi då behöver återskapa de här öarna i bukspottkörteln, ja, då vet man att de här öarna, de har ju en speciell sammansättning av olika typer av celler, just för att de ska kunna producera insulin och glukagon. Och vi vet att de behöver ha en viss storlek, de behöver ha en viss form. Vi vet också att cellerna behöver vara ordnade i ett visst mönster och att de har rätt grannar som de kan prata med. Och det är först då vi kan vara säkra på att den nya vävnaden fungerar lika bra som en frisk vävnad. Och det är under det senaste årtiondet som det har gjorts viktiga tekniska framsteg som gör att det här idag börjar bli möjligt. Och vi har då haft utveckling inom stamcellsteknologi, och det gör att vi idag nu har byggstenarna för att kunna bygga upp ny vävnad.
Sen har vi haft utveckling inom biomaterial och det gör att vi kan skapa implantat till cellerna och det gör att vi kan till exempel ge stöd åt cellerna. Eller så återigen som i fallet med diabetes, om vi behöver skydda cellerna ifrån immunförsvaret så kan vi göra det med olika typer av material. Men slutligen då så behövs det en teknik som kan tillverka själva vävnaden med hög precision och ned på nivån av enskilda celler. Och det är här Fluicells plattformsteknologi kommer in i bilden. Så Fluicell har under flera år utvecklat en teknologi för att manipulera och positionera enskilda celler och det kallas för bioprintning. Och vi kan då ta histologidata från ett vävnadsprov och sedan återskapa den strukturen med hjälp av vår teknik. Och vad ni ser på den här sliden så längst till vänster där är ett exempel på ett vävnadsprov och just det här provet är ifrån hud. Och det har vi sedan tagit och återskapat den strukturen med hjälp av vår bioprinter. Och resultatet ser ni längst till höger i bilden där som visar de olika typerna av cellerna som vi har i vår vävnad där vi har färgat dem med olika fluorescenta markörer. Och jag kommer också visa en liten film som visar hur det gick till när vi producerade det här vävnadsprovet. Och den här filmen är uppspeedad ungefär 10 gånger. Och här kan ni då se när vi med hjälp av vår bioprinter då positionerar ut de här cellerna i exakt samma mönster som vi hade i vävnadsprovet. Och vad vi har gjort är att vi programmerade printen i förväg då för att exakt då kopiera samma mönster. Och här har vi då den slutliga produkten. Och det som är helt unikt med vår teknologi jämfört med andra bioprintningsteknologier, det är att vi kan printa direkt i en vattenlösning. Och många andra tekniker, de kräver att cellerna först blandas med en gel och det brukar kallas för bioink. Och om man då blandar cellerna med en gel så riskerar de att bli låsta på ett stort avstånd ifrån varandra. Men när vi då printar direkt i lösning så gör det att cellerna kommer i kontakt med varandra direkt från start så fort de har landat på ytan. Och det gör att de direkt kan börja skapa viktiga kontakter och börja prata med sina grannar. Och det är väldigt viktigt när det gäller att skapa en funktionell vävnad. Också i och med att vi kan printa utan en sån här gel så innebär det att vi utsätter cellerna för mycket mindre stress. Och det gör att vi kan skapa en vävnad som har mycket högre viabilitet från start. Så med den här tekniken så har vi då möjlighet att skapa vävnadsbaserade produkter inom flera områden. Både inom regenerativ medicin, alltså vävnadsbaserade terapier, men också inom screeningprodukter för läkemedelsutveckling. Och vår teknik är inte låst till ett specifikt terapiområde. Vi är heller inte låsta till någon specifik typ av material, utan vi kan printa på många olika typer av biomaterial. Vi är heller inte låsta till någon specifik celltyp, utan vi kan använda många olika typer av celler. Och det gör i slutändan att den här tekniken den har potentialen att leverera nya vävnadsbaserade terapier för ett stort antal olika sjukdomar. Och idag så är det här våra huvudmarknader. Och inom regenerativ medicin så utvecklar vi då den här terapin för typ 1-diabetes där vi producerar artificiella öar med målet att vi ska kunna producera det här i stor skala. Vi utvecklar också screeningprodukter och det har jag inte gått in på i detalj tidigare för det är ett helt fält i sig och vi har inte riktigt tiden att djupdyka där idag. Men väldigt kortfattat så vill vi kunna ta fram vävnadsmodeller som ska användas inom läkemedelsutveckling. Och målet är att kunna öka success-raten inom läkemedelsutveckling som är ett stort problem idag. Och idag kör vi 2 projekt gällande screeningprodukter.
Vi har ett projekt som vi kör i samarbete med Big Pharma, där vi tittar på möjligheten att ta fram en bioprintad modell för test av hjärttoxicitet. Sen är vi också med i ett EU-projekt där vi försöker ta fram en modell för läkemedelsscreening inom njursjukdom. Hur kan vi då skapa värde och inkomstströmmar för dessa produkter så att vi kan maximera chansen att de når fram till patient? Jo, vårt långsiktiga mål är att bygga en pipeline med flera projekt inom flera olika terapiområden och screeningområden. Och vi ser tydligt att Fluicells expertis och där vi kan generera mest värde, det är i discovery-fas och i tidig preklinisk utveckling. När vi sedan når en fas där produktionen av våra vävnadsprodukter behöver skalas upp, så ser vi att det görs bäst i samarbete med Big Pharma, då de har musklerna som krävs för att snabbt kunna ta en produkt till marknad och till patient. Så vår affärsmodell är därför att skapa tidiga samarbeten där vi antingen driver ett eget projekt fram till tidig preklinik innan en potentiell utlicensiering, eller att vi startar ett nytt samarbetesprojekt tillsammans med Big Pharma enligt deras önskemål då från start. Och potentiella inkomstströmmar kan då komma från den typen av samarbetsprojekt. Det kan också komma från licensavtal då av sedvanlig struktur med upfront payments, milestones och royalties. Utökning av pipeline med fler program i närtid. Det skulle kunna ske genom att vi startar nya samarbeten med Pharma där de finansierar utvecklingen av ett nytt projekt, eller genom specifika research grants. Men långsiktigt är då målet att pipeline blir självförsörjande, att vi kan växa den organiskt. Och vad som är viktigt att ta med sig och vad som validerar potentialen i den här affärsmodellen, det är att flera affärer i det här området, det görs just i tidig fas. Och ni kan se några exempel på affärer som gjorts de senaste åren här på den vänstra sidan. Om vi tittar lite närmare på de företag som också försöker utveckla artificiella öar, så är majoriteten av de företagen, de är också i tidig fas, alltså preklinisk fas. Och vad som är unikt där då med Fluicell och vår teknik, det är ju att den är överlägsen när det gäller att kontrollera sammansättningen av vävnaden ner på cellnivå. Och det gör det möjligt att då få optimal funktion av vävnaden i slutändan. Det gör det också möjligt att vi ska kunna skräddarsy lösningar till olika patientgrupper, så kallad precision medicine. Och konkurrerande tekniker, de har sämre precision, vilket begränsar möjligheten att skapa funktionella vävnader, just eftersom det är den här exakta placeringen av enskilda celler som spelar stor roll för hur vävnaden fungerar i slutändan. Så för att sammanfatta så har Fluicell tagit ett strategiskt viktigt beslut att enbart fokusera på utveckling av vävnadsbaserade terapier och screeningprodukter. Vårt mål är att göra stor skillnad för patienter med sjukdomar där det finns en vävnadsskada och där det inte finns behandlingsalternativ idag. För att säkerställa att våra terapier på snabbast möjliga sätt når patient, så vill vi bygga starka samarbeten med Big Pharma tidigt. Och vi kommer att använda framgångarna vi har haft i vårt diabetesprogram för att kunna attrahera nya partnerskap och för att driva det programmet vidare mot klinik. Och genom att fokusera alla resurser inom ett område där vi har störst tillväxtpotential, så har vi också störst möjlighet att göra skillnad. Och med det vill jag tacka för mig och att ni tog er tid att lyssna ända hit. Tack så mycket för presentationen, Karolina. Jag tänker att vi ställer några frågor här på en gång. Ja. Hur ser du på din roll som vd för Fluicell? Jag kan väl börja med att berätta lite om min bakgrund, så tror jag att det blir lite tydligare. Så jag doktorerade i biofysikalisk kemi på Chalmers.
Och under min doktorandtid där så uppfann jag och min handledare ett helt nytt sätt att ta fram antikroppsbaserade läkemedel. Och det hamnar ju då i den här kategorin biologics som jag visade tidigare. Och baserat på den uppfinningen så valde vi då att starta Oblique Therapeutics 2015. Och där bedrev vi då utveckling av antikroppsbaserade läkemedel. Och vad jag tar med mig därifrån in i Fluicell, det är ju såklart expertis gällande läkemedelsutveckling, särskilt i discovery-fas och preklinisk fas. Och det är precis där Fluicell är idag. Jag har ofta jobbat i områden där det inte har funnits andra typer av lösningar, så vi har alltid varit längst fram i teknikutveckling. Och det innebär att man ofta behöver uppfinna nya lösningar och metoder för att lösa problem. Och där ser jag många tydliga paralleller med Fluicell, där vi också är i framkanten av teknikutveckling och där vi är det regenerativa är ett nytt område där man kommer behöva uppfinna nya lösningar under resans gång. Så det är mycket problemlösning och det tycker jag är väldigt spännande. Sen har jag såklart erfarenhet i att bygga bolag. Och jag har också varit med och drivit ett antal samarbetsprojekt med Big Pharma. Så jag vet vad det innebär att driva läkemedelsprojekt tillsammans med Big Pharma. Tack. Kommer ni helt att sluta sälja instrument? Så vi kommer sluta att aktivt försöka sälja instrument. I närtid, om någon kommer och knackar på dörren och vill köpa ett instrument, så kommer vi troligtvis inte tacka nej till det. Vad vi däremot kommer göra är att vi kommer såklart fortsätta utvecklingen av våra instrument, eftersom de är en viktig hörnsten i just vår möjlighet att utveckla vävnadsbaserade terapier. Så det arbetet kommer ständigt fortgå. Men i närtid då så kommer vi fokusera alla våra resurser på att utveckla vävnadsbaserade terapier. Och jag kanske ska passa på att nämna här att nu håller vi på att bygga om vår hemsida så att det mer reflekterar vår nya strategi. Och det kommer bli klart någon gång i december. Så om ni går in och kikar just nu så ser det fortfarande ut som att vi säljer instrument. Tack. Hur kommer ni lösa finansieringen framöver? Så det är ju något som vi alltid arbetar med och konstant tittar på olika intäkts- och finansieringsmöjligheter och se om vi kan hitta något som ligger i linje med vår strategi. Och det långsiktiga målet är ju att vi ska nå en punkt där våra utvecklingsprogram blir helt självförsörjande. Och jag förklarar ju lite där i slutet av presentationen hur vi ser på olika intäktsströmmar ifrån samarbeten. Men där är vi ju inte riktigt än. Och i likhet med många andra jämförbara bolag så kommer vi sannolikt behöva ta in ytterligare finansiering innan vi når hela vägen fram. Men hur och när det skulle ske, det kan jag inte kommentera idag. Vad jag kan säga är att vi tittar på lite andra typer av alternativ. Det finns en hel del möjligheter att få EU-finansiering för olika specifika program. Och där har vi identifierat några olika bidrag som vi med stor sannolikhet kommer söka nästa år. Tack. Avslutningsvis här, varför ska man investera i Fluicell? Jag hoppas ju att man vill investera i Fluicell för att på lite längre sikt kunna vara med och bidra och göra skillnad för patienter. Och regenerativ medicin, det är ju ett fält som ligger i startgroparna just nu. Och man kan ju misstänka att vi kommer få se samma explosion här som vi gjorde för biologics när väl all teknik har fallit på plats. Men när det sker, det är såklart väldigt svårt att förutspå. Men jag ser att vi är väldigt väl positionerade för att vara med på en sån typ av resa. Säkert då på grund av styrkan i vår teknik och att vi idag har en mycket högre grad av precision än konkurrenterna. Sedan har vi ju visat övertygande data i vårt diabetesprogram under året som har gått. Och vi har redan fått positiv feedback i tidiga diskussioner med Pharma.
Och sen som jag nämnde så är vi inte låsta till ett visst terapiområde, utan målet är att utöka pipeline inom flera områden och inte just inom diabetes, och att skapa då inkomstströmmar via tidiga samarbeten. Och så ska vi också då lägga till att många intressanta deals i det här området det görs just i tidig utvecklingsfas. Så jag ser att vi har väldigt många spännande möjligheter framöver, och för mig är det en tydlig väg framåt som jag hoppas att ni vill vara med på. Stort tack för presentationen idag och stort tack för att du svarade på frågor. Tack till alla som har tittat. Tackar.